De kommande 10 åren kommer antalet 80-plussare öka med mer än 50% i Sverige. Det innebär enorma utmaningar för samhället, men också möjligheter. Därför lanserar Uminova Innovation Age Tech Solutions Challenge, där vi är på jakt efter innovativa lösningar som ökar livskvaliteten för äldre. Behoven bland pensionärer förändras och varierar stort, precis som köpkraften. Tävlingsbidragen kan handla om allt från vård och omsorg till nu har vi alltid i världen lyx. För rätt lösningar kan marknadspotentialen vara enorm. En chans att bygga bolag och göra gott. I prispotten 30 000 och affärsstöd i världsklass.